Längs Kungsleden finns det oftast inga större vad. Det finns oftast alternativa vägar över broar eller att du kan gå en lite längre omväg. Men ibland om du går tidigt på säsongen eller om det har regnat mycket kan du ibland få göra några mindre vad. Några saker att tänka på är hur starkt det strömmande vattnet är, vad det är för botten och hur djupt vattnet är. Också är det viktigt att tänka på vad som händer ifall det faller, ifall det är ett vattenfall längre ner eller ifall det bara är en sjö. Så när jag kommer fram till vadet så tittar jag då efter den bästa platsen där vi kan vada. Kanske tittar ut 2 olika alternativ och utvärderar dem efter de här punkterna. Och sen så väljer jag ett ställe där jag vadar. Jag behåller mina skor på för att få mer stabilitet och också för att man lätt skadar sig ifall man vadar barfota. Jag har också stavar till min hjälp för att hjälpa till med balansen och för att kunna känna hur djupt det är framför mig. Om det är lite mer kraft i bäcken eller jocken så kan man använda sig av någonting som kallas för tripod. Och då har man som 3 ben i marken. Så man har 2 ben och en stav. Så flyttar man en sak i taget. Så jag flyttar ett ben, flyttar jag stav, ben, stav. Om man vadar på ställen där det är djupare än att man bara sitter ner på marken, att det finns risk att man dras iväg av vattnet, så är det viktigt att knäppa upp ryggsäcken så att om det faller kan du göra dig av med ryggsäcken och ställa dig upp. Den viktigaste regeln, det är att jag behöver aldrig vada. Jag kan alltid gå tillbaka. Så ta inga onödiga risker.